Ni måste komma till ETC Bokcafé och höra när jag berättar om granskningen BB-krisen, sveket vid livets början. Du behöver absolut inte vara drabbad själv, du behöver inte ens vara kvinna. Du behöver egentligen bara vara människa och intresserad av att ha bättre villkor, bättre rättigheter i det här landet. Och också vara nyfiken på hur staten behandlar människor i dess allra mest utsatta tillstånd. Så är du en engagerad, samhällsintresserad människa helt enkelt, så kom och hör när jag berättar om den här boken. Det är på onsdag 15 januari klockan 18 på ETC Bokcafé vid Mariatorget. Kom dit!